Vem får dig att tänka i nya banor? Någonting av det allra roligaste som man kan göra som präst är att ha konfirmander. För konfirmander, de ställer nyfikna och uppriktiga frågor om tro. När jag har haft konfirmander, då har vi ofta gjort någonting som vi alla har tyckt varit väldigt roligt. Vi har ordnat en skönhetstävling för Jesusbilder. Det finns massor av bilder som avbildar Jesus. Och vi har först samlat ihop en variationsrik mångfald. Och sen har vi haft en omröstning. Vilken bild tycker du allra bäst om? Och varför gillar du just den bilden? Konfirmanderna, de har utmanat mig och mina bilder av Jesus. Jag har förstås mina favoriter, men de har tvingat mig att tänka i lite nya banor. Och det har gjort att jag har upptäckt nya perspektiv på Jesus. För när allt kommer omkring så är han inte ett tillplattat vykort, utan en levande person. Den här veckan ska jag låta Gud ge mig lite andlig återhämtning genom att jag ska uppdatera min samling av Jesusbilder. Jag ska leta reda på någon bild eller något perspektiv på Jesus som jag än så länge inte har utforskat tillräckligt väl. Och så ska jag använda den bilden för att ställa de nyfikna och uppriktiga frågorna. Vem är Jesus för mig? Och vem är Jesus för dig? Och vem är Jesus i sig själv, i Gud?